Hej, jag heter Johan Falk. Jag är mattefysiklärare på Rudbeck i Sollentuna. Tänkte jag visa väldigt kort ett verktyg som heter GeoGebra. Jag fick en fråga om något bra verktyg för att rita funktioner. Och så tänkte jag visa hur man kan göra det i GeoGebra. För att det är ett bra verktyg för det. Det går att använda till massa saker och jag kan bara en liten del av det. Men jag vet att om du går till geogebra.org så kan du landa hem det här. Det går att köra online också, men det kräver att man har Java, applets aktiverade och grejer, så kan vara lite knepigt, och det är snabbare att göra det om du laddar hem. Så att det är en bra grej. För att säga, då går du förmodligen in på software och sen så laddar du ner available on App Store, det var värst. Ja, så kan man ladda hem saker. Nu ska jag inte göra det, för jag har redan laddat hem. Så, när du har gjort det så kan du starta GeoGebra. Ska vi se, jag har det på min data. Kör jag igång det. Då ser det ut till exempel så här. Så får man upp en liten grej som heter perspektiv. Den brukar jag bara ignorera, för jag fattar inte riktigt den. Här har vi ett ritområde, funktionsområde. Eller vad heter det? Koordinatsystem. Klickar du på den här verktyget där, så kan du dra runt den här. Och här nere kan du skriva in saker som ska ritas upp. Och man kan göra lite enkla saker, så som till exempel 2x minus 1. Enter. Så får du en linje. Då säger f av x lika med bababab. Vi kan göra mer komplicerade saker. Sinus x minus 0.5. Du vill använda punkt istället för kommatecken. Så får vi något sånt där. Den klarar av massa olika typer av funktioner. Upphöjt till det den här hylla takgrejen som du hittar till höger om Å, om du håller in i skift. Vad har vi mer? Ja, jag vet inte. Jag ska visa. Okej, håll i. Nu kommer ett par saker till. Ganska ofta så vill man ha ett rutnät bakom. Kan man högerklicka på. Det ska finnas något bättre sätt. Där, nu. Om jag klickar. Den här funktionen var markerad. Om jag högerklickar på ritområdet så kan jag välja visa rutnät. Så har man det. Man kan också gå in här, högerklicka, och sen så går vi in på inställningar för ritområde här. Så kan man bestämma att x-axeln, nu ska vi se om vi kan få det här att funka. Namn på axlarna, här kan vi sätta x. Och sen så trycker jag någon annanstans och dyker upp ett x här bredvid x-axeln. Y-axeln ett y. Kan stänga. Så har jag x och y angivet. Det brukar mina elever tycka är trevligt i alla fall. Eller så är det mest jag som bryr mig. Vad kan man mer göra som är kul? Om man har det här flytta ritområdet verktyget markerat, då kan man ta tag i axlarna och ändra skala lite grann som man vill. Och ni ser att rutnätet här anpassar sig också. Kan göra samma sak med x-axeln. Om man tycker att det här blev lite bökigt, så kan man högerklicka och välja här x-axeln till y-axeln ska vara 1:1, så får vi kvadratiskt igen. Du kan använda zoom in, zoom ut för att zooma in och zooma ut. Och så tänkte jag visa två saker till. Det ena är hur du kan ta bilden, det här, vad heter det, grafen, och kopiera det till urklipp. Här uppe på redigera så finns kopiera ritområdet till urklipp. Klick. Gör du det så kan du sen, nu ska vi se var någonstans vi är. Vi tar drive.google.com. Tar oss ett nytt dokument. Det här kan du göra i Word eller vad du vill också. Så kan du bara klistra in sen. Klistra in så får du den här grafen där. Jättesmidigt. Det är det som gör att jag började använda GeoGebra på riktigt. Fånigt, men sånt. Så när du har en graf du vill använda, redigera, kopiera ritområdet till urklipp. Om du vill ha det här i prov eller något sånt, så kan det vara vettigt att göra de här graferna lite tjockare. Det kan du om du vill göra genom att högerklicka på funktionen här. Välja egenskaper. Och sen går jag till utseende och sen så gör den här kanske 4 pixlar tjock, vad vet jag. Så kan jag göra samma sak med den. Högerklick, egenskaper, 4 pixlar tjock, sträckat, vad vet jag. Så.
Nu har vi de två. Sista grejen jag tänkte visa är hur man, och det finns så mycket man skulle kunna visa, men kanske den sista grejen jag vill visa är denna. Att man kan ange funktioner på vissa intervall också. Då skriver man, får man vara lite knepigare när man skriver här nere. Man skriver funktion. Och sen så finns det ett, här ett alternativ som heter funktion. Ett funktionsuttryck från x-värde till x-värde. Den väljer jag. Funktionen ska vara x upphöjt till 2 till exempel. Från x-värdet minus 1 till 2. Enter. Nu ska vi se. Här har vi den då. Nu tar jag och stänger av den. Om jag klickar på lilla knappen bredvid de här så kan man slå på och av visning av olika objekt. Här då är en funktion som går x kvadrat i ett givet intervall. Ganska trevligt. Och det vill du ha flera funktioner som hänger ihop. Så efter, du kanske vill para ihop det här med en kontinuerlig eller en rät linje här innan som har rätt lutning. Ska vi se vad det blir då. Det är alltså funktion minus 2x minus 1 från minus 4 till minus 1. Så har vi liksom en funktion som passar ihop här med den här. Då får man ange flera stycken funktioner med intervall så att de liksom passar ihop på något bra vis. Så. Det är det. Nu får du en bonusgrej till. Gud vad mycket det blir. Ska vi se, jag kan slå på här. Det finns möjligheter att rita massa olika typer av grejer och infoga text och allt vad det är. En ganska fiffig sak är att hitta skärningspunkter, skärning mellan två objekt. Här har vi det. Du kan till exempel hitta skärningen mellan de här två. Det finns där skärningen mellan de två. Kom igen då. Där, okej. Okay. Nu var jag tvungen att rita. Eller, tänk ett tag, så nu fick jag två stycken punkter här. Då tar jag den andra punkten och raderar den. Men här har vi då en skärning där, en skärningspunkt där. Om jag tar och ändrar den här funktionen, jag har här 2x minus 1. Så att den kanske 3x, nu ska vi se, 3x minus 1 istället. Enter. Då kommer de här skärningspunkterna uppdateras också. Det är ganska skönt. Det är det. Hoppas det är användbart. GeoGebra, bra verktyg. Liksom snabbt att börja använda och jättelätt när du har det här att få grafer att infoga i dokument. Det gillar jag. Ha det så bra. Vi ses i en annan video. Hej då!